Välkommen till GA-kyrkan i Sundsvall, pingstdagen 2020. När pingstdagen kom var det alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind och fyllde hela huset där det satt. De såg hur tungor av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med det ord som anden ingav dem. Ett dån som är av en stormvind. Det måste vara en märklig händelse. Ett nedslag i berättelsen, i historien om den kristna kyrkan. Här föds kyrkan när anden stiger ner och fyller de människor som samlats i Guds namn. Inte visste de att det var pingstdagen. De hade förmodligen samlats till den judiska skördefesten, Shavuot, som firas 7 veckor efter den judiska påsken. Shavuot firas som en avslutning på kornskörden och en början av veteskörden, våren som övergår till sommar. När anden kommer till lärjungarna är den början på något nytt. Anden fyller dem med ett nytt språk, ett språk som alla kan förstå. Där får de berätta om Gud, hur Gud kom till jorden, dog för mänsklighetens skapelsen, för att fylla våra hjärtan med kärlek, Guds kärlek, till oss, för oss och i oss. Kyrkans födelsedag, den heliga andens tillkommelser, vår pingst, som betyder 50 dagar. 7 veckor är lika med 50 dagar. En början på något nytt. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet göd samlades hela skaran och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sade de: men är inte Galilea allesammans dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är pater, meder, elemiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judén och Kappadokien. Från Pontus och Asien. Från Frykien och Pamfylien. Från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom. Både judar och proselyter, vi är kretensare och araber, ändå hör de tala om vårt eget språk, om Guds stora gärningar. Vi ber. Grip oss, helige ande. Drabba oss låga klar. Visa vägens riktning i våra frågosvar. Rör vid oss, helige ande.
rör vi vårt dolda jag. Lär oss tro att Jesus leder oss varje dag. Sporra oss, helige Ande, du gör oss trygg och fri. Ge oss tjänst och ansvar, låt oss till glädje bli. Upplys oss, helige Ande, så att vi kan förstå. Också nu gör Herren det som han gjorde då. Fyll oss, helige Ande, så att vi kan härda ut i ensamhet och fysisk distans. Var med oss i varje minut. Lågan brinner, helige Ande, i ovisshetens mörka natt. För att du är en av oss, tredelad kärlek, Fader, Son och Ande. Grip oss, helige Ande, drabb oss låga klar. Visa vägens riktning, ge våra frågor svar. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigna er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger sin fred och sin frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.